ni hur vi jublade när Måns tog första pris? Men hans stora seger har lett till en smärre kris. Han vann Europas hjärta och blev ett sexobjekt. Men Måns och hans vinst har SVT:s budget spräckt. Vi kommer inte sända något OS i år, men en annan monstertävling jag som tröstpris ni får. Skapader byts mot Balkanballader. Och att det är Eurovisions fel. Många är programmen vi ej längre får se. Vi skickar Nobelfesten till TV3. Ciceron blir maligramer, rullar talsyks för reklamen. Och att det är Eurovisions fel. Favoriter går bort, nu fimpar vi Rapport. Istället för Skavlan, tillbaks med anslagstavlan. I budgetförslag va 12 poäng glass au four. Alltså bara kostnaden för klänningen får som konsekvens att Radiotjänst nu dubblar er tv-licens. Nej men Gina, det handlar om några hundra lappar. Det måste det väl ändå vara värt. När Bolibompa läggs ner kommer barnen att morra, men ett tröstpris kommer dansande som disco från Adora. Draken för sig vinner, så går det när du hinner. Att det är Eurovisions fel. Alla i green room har vatten i glaset, för champagnen måste sparas på till Globen kalaset. Extensions i mitt hår, finns inga pengar för i år. Och allt är Eurovisions fel. Och tävlande länder blir bara fler och fler, så nu tvingas vi att sparka lilla Lasse Kronér. För att Björkman ska få ros och skrota. Vadå, alltså vadå skrota Stubidoo? Nej, vadå, skrota Stubidoo? Det är bättre, alltså det är ett program som har massa tittare. Det är bättre att ta något program som har lite tittare. Alltså ta något av Ginas program. Men, alltså du är ju sådär, du har ringt mig 1000 gånger och frågat om du vill vara med. Ja, det var väl tvärtom, men i alla fall, ditt program kanske kan... Varför ringer aldrig du mig? Vi ska ringa så mycket efter det här. Äntligen. Men älskade Lasse, du måste förstå, det är så dyrt med Eurovision. Och nu i år ska ju till och med Australien vara med. Ja, du förstår ju själv. Fan, ska Australien vara med? Och det är Eurovisions fel.